Vad ska vi, Björne? Nu ska vi till gymmet. Träna veckans sista pass. Jajamän. Så önskan av Filip att träna bickar och trickar. Då är vi på plats för att köra veckans sista pass. Jag har precis varit och kört. Och nu ska vi dra till gymmet. Nu ska vi köra sista passet för veckan. Innan gymma lite. Se så att vi får ut det sista. Sen ska vi klippa ihop lite från veckan, tror jag. Lite körning och grejer. Mm. Försöka få ihop det här. Det låter bra. Ja. Då kör vi. Då kör vi. Mm-hmm.
Mm.